Varmt, varmt välkomna till dagens seminarium här på SNF. Mitt namn är Mia Horn-Avransin och jag är vd här. Dagens seminarium kommer att handla om en högaktuell fråga. Hur väl den parlamentariska demokratin fungerar. Och som vi alla känner till så har den politiska situationen varit instabil på senare år. Stora förändringar har ägt rum i det svenska politiska landskapet. Vi har sedan ett antal år fler riksdagspartier än under större delen av 1900-talet. Vänster-högerfrågorna har fått konkurrens av andra dimensioner som inte delas upp alltid på det viset. Och väljarna är mindre lojala och byter oftare parti. Mot den här bakgrunden så väcktes för några år sedan tanken att det var dags för SNS att återigen ta fram en rapport om läget i den svenska demokratin. Som några av er säkert känner till så har SNS under åren 1995 till 2011 haft ett demokratiråd som årligen har gav ut rapporter i olika demokratifrågor. Årets rapport. Årets demokratirapport 2017, Samverkan och strid i den parlamentariska demokratin, studerar hur Sverige kan styras framöver och om systemet behöver reformeras för att öka stabiliteten. Arbetet har letts av Johannes Lindvall, professor vid statsvetenskapliga institutionen vid Lunds universitet, nyligen hemkommen också från ett år i Harvard. Medförfattare är professorerna Hanna Bäck och Jan Turell vid Lunds universitet samt Carl Dahlström och Elin Naurin, professor respektive docent vid Göteborgs universitet. Ni är alla väldigt välkomna hit. Vi vet hur mycket ni har jobbat med den här rapporten och är hemskt tacksamma för det. Och på plats här idag så har vi också tre personer som är inbjudna för att ge sina synpunkter på rapporten. Berit Högman, vice gruppledare för Socialdemokraternas riksdagsgrupp. Andreas Norlén skulle vara här. Sent igår så fick han ett plötsligt förhinder. Och vi är otroligt tacksamma att Marta Obminska ställde upp med så kort varsel. Du är riksdagsledamot för Moderaterna och också ledamot av konstitutionsutskottet. Helena Fockelberg, docent i statsvetenskap vid Uppsala universitet, ska också ge lite kommentarer. Hjärtligt välkomna allihopa. Och innan jag lämnar över ordet till dagens moderator Åsa Julin så tänkte jag bara nämna att det här mötet är det första i en seminarieserie kring demokratifrågor som vi nu startar på SNS. Och finansiellt stöd för att kunna göra det här arbetet med rapporten men sen också fortsätta med seminarieserien. Det har kommit från Hans och Marit Rausings Charitable Trust, Riksbankens jubileumsfond, Vetenskapsrådet och Bonnier Holding. Och naturligtvis är vi väldigt tacksamma för det stödet så att det här går att genomföra. Nu Åsa, är det din tur att ta plats på scen. Ordet är ditt. Tack så mycket. Ja, varmt välkomna vill jag också säga. Jag heter Åsa Julin. Jag är frilansjournalist, har jobbat länge med samhälls- och ekonomifrågor på TV4-nyheterna, Sveriges Radio och Sveriges Television. Men numera i egen regi och modererar återkommande seminarier här på SNS. Jag kommer leda diskussionen som vi hoppas ska bli mycket intressant idag. Tror jag verkligen på ett så bra sätt som möjligt. Jag kommer också släppa in er i hög utsträckning. Så var gärna beredda att kommentera och ställa frågor. Det går också bra att kommentera eller ställa frågor via Twitter. Och då är hashtag SNS-kunskap. Jag ska inte ta mer tid just nu utan jag börjar med att under varma applåder välkomna till att börja med Johannes Lindvall. Varsågod. Tack ska du ha och tack så mycket till alla som har kommit hit. Syftet med den här rapporten är att ge en samlad bild av läget i den svenska parlamentariska demokratin i dagens Sverige. Anledningen till att vi har velat ge en sån bild är dels att vi nu har haft parlamentarism i Sverige i ganska exakt 100 år. Sverige har varit en parlamentarisk demokrati i nästan 100 år.
Men vi har ju också, som vi alla vet, haft en osäker och orolig politisk situation i Sverige de senaste åren. Vi minns alla att den nuvarande regeringen inte fick stöd för sin budget i riksdagen på hösten 2014. Därefter fanns det ett hot om extraval, men det blev inget extraval för att regeringen och några av oppositionspartierna ingick en överenskommelse, decemberöverenskommelsen. Men den höll mindre än ett år. Även efter det har konfliktnivån mellan regeringen och oppositionen varit hög. Det märks bland annat på att riksdagen har antagit många tillkännagivanden om vad de önskar av regeringens politik som inte har haft regeringspartiernas stöd. Och den allra senaste tiden har det ju funnits ett hot om misstroendeförklaringar mot tre statsråd i regeringen i det fall regeringen skulle ha lagt fram vissa förslag om skattehöjningar i höstens budgetproposition. Men att konfliktnivån har varit hög, det är egentligen inget som är nytt för den här mandatperioden. Redan under den förra regeringen när vi hade en borgerlig minoritetskoalition som regerade, så fanns det en betydande konflikt mellan regeringen och oppositionen när det gäller budgetreglerna, särskilt i samband med budgetprocessen på hösten 2013. Så på senare år har regeringsfrågan och det parlamentariska spelet tagit mycket uppmärksamhet, kanske på bekostnad av policykonflikter, konflikter mellan partierna i policyfrågor. Vi tror att det här har bidragit till att den andel av medborgarna i Sverige som säger att de är nöjda med hur demokratin fungerar har minskat de allra senaste åren. Som ni ser på den här bilden så skedde året efter valet 2014 den största nedgången i den andel av medborgarna som är nöjda med demokratin som vi har sett sedan mätningarna började i mitten av 90-talet. Vi är ju inte tillbaka på de låga nivåer vi hade i samband med 90-talskrisen som ju var en verkligt stor chock för Sverige. Men den kortsiktiga minskning vi har sett är i alla fall en anledning till oro. Vår analys i den här rapporten av läget för den svenska parlamentariska demokratin utgår från en idé som Herbert Tingsten formulerade i sin bok Demokratins problem från 1945, där han skriver att det grundläggande problemet i en demokrati är hur man åstadkommer eller ser till att det finns en jämvikt mellan gemenskap och splittring, mellan samverkan och strid. Och det är på grund av att vi utgår från det här, den här idén som rapporten heter Samverkan och strid i den parlamentariska demokratin. Vi har ju demokrati för att vi är oeniga med varandra. Vi har demokrati därför att det finns konflikter och strid. Annars skulle vi inte behöva demokrati. Men om demokratin ska fungera och om den ska fungera väl så krävs att vi är eniga om vissa saker. Framförallt hur de grundläggande spelreglerna för det politiska spelet ska se ut. Och för att komma åt hur, om det finns en jämvikt mellan samverkan och strid i dagens Sverige, i den parlamentariska demokratin i dagens Sverige, så har vi gjort flera olika empiriska undersökningar som presenteras i den här rapporten. Vi har ett kapitel som handlar om förändringarna i partisystemet. Vi har ett kapitel som handlar om hur regeringsbildningen går till i Sverige och jämför Sverige med andra länder. Vi har ett kapitel som analyserar omröstningar i riksdagen. Och vi har ett kapitel som studerar sambandet mellan valkampanjerna och den politik regeringspartierna för i regeringsställning. Nu ska jag säga någonting lite kort om innehållet i kapitel 2 och 3. Och sen ska jag be mina kollegor Jan Theorell och Elin Naurin att prata lite mer om innehållet i kapitel 4 och 5 där det finns en del data vi skulle vilja lägga lite mer fokus på. Som ni alla vet så har det svenska partisystemet förändrats på senare år, ungefär de senaste 2, 3, 4 årtiondena. Den här figuren visar på y-axeln det effektiva antalet partier, vilket är ett mått som statsvetare använder för att beskriva storleken på partisystemet som också tar hänsyn till de inbördes storleksförhållandena mellan partierna. Och som ni ser har det ökat i Sverige kontinuerligt, framförallt sedan slutet av 80-talet.
Sverige tillhör idag de länder i Europa som har flest partier i partisystemet. Men det är värt att komma ihåg att det finns flera länder som har ännu fler partier än vi har, så att vi inte på något sätt extrema i det avseendet. Men antalet partier är inte den enda viktiga faktorn när det gäller att förstå hur ett partisystem fungerar, utan man måste även se till vilka typer av konflikter som är dominerande. På den här figuren använder vi data från Chapel Hill Expert Survey, där man har placerat ut de svenska partierna vid ett antal olika tidpunkter. Dels på den ekonomiska vänster-högerskalan och dels på vad man brukar kalla Galtan-skalan. Det är alltså värderingsfrågor som har att göra med miljöfrågor, synen på nationen, lag och ordning och sånt. Och som ni ser finns det en stor spridning i båda de här dimensionerna i det svenska partisystemet. Vi har konflikter i båda dimensionerna. Framförallt på senare år på högersidan i den ekonomiska dimensionen så finns det stora skillnader mellan de partierna. En sak som är värd att lägga märke till dock är att om man ser till andra länder så är det så att de här två konfliktdimensionerna blir mer oberoende av varandra. I Sverige ser det ut som att de kanske blir mer korrelerade över tid, vilket möjligen skulle kunna tyda på att konflikterna i den här dimensionen håller på att absorberas i den traditionella vänster-högerskalan. Så den möjligheten ska man ha med sig. En anledning till att det är viktigt att se till hur partisystemet förändras är att fler partier och konflikter i flera dimensioner skapar mer problem för en regeringsbildare. Det blir mer komplicerat att sätta ihop en regering. I kapitlet om regeringsbildning så har vi både historiska och jämförande perspektiv. Jag tänkte bara visa ett par bilder därifrån. Här ser ni hur stort stöd i riksdagen och före dess i andra kammaren som regeringspartierna har haft i Sverige ända sedan parlamentarismens genombrott 1917. Och som ni ser så har det absolut vanligaste i Sverige varit att vi har haft minoritetsregeringar. Regeringar som inte haft stöd av en majoritet i parlamentet. Så det är inte på något sätt ett undantag att det förhåller sig så nu i Sverige, utan det är det vi är vana vid. Och det är någonting vi kommer återkomma till sen. Jag vill nämna för er att det finns ett pinsamt fel i den här bilden som jag personligen är helt ansvarig för. Så det blir plus i kanten för den som kommer på vad felet är. Sverige tillhör de länder i... Ja, jag tog bort den snabbt där, men den finns i rapporten också, så ni har chansen att kolla det. Sverige tillhör de länder i Västeuropa som har allra flest minoritetsregeringar. Och en sak som vi ska få anledning att återkomma till är att det som en sak som skiljer ut de länder som har mycket minoritetsregeringar, många minoritetsregeringar, är att de har starka parlament. Det blir lättare för riksdagspartierna att acceptera att en minoritet styr om de kan utöva politiskt inflytande via parlamentet, även om de inte sitter i regeringen. Okej, men det ska jag återkomma till lite senare. Nu vill jag be Jan Theorell att komma upp och prata om omröstningar i riksdagen. Tack för det, Johannes. Ja, jag tänkte att vi skulle titta lite närmare på ett sätt att mäta temperaturen på i den svenska parlamentariska demokratin. Nämligen att titta på voteringar i riksdagen. Och det är en anrik tradition inom statsvetenskapen, men som kanske har fört en lite slumrande tillvaro under senare tid. Och är faktiskt en del av syftet med det här kapitlet i rapporten att försöka väcka den här forskningstraditionen till liv igen. Det är nämligen inte helt oproblematiskt att titta på voteringar i riksdagen som en temperaturmätare. Regeringen har ju som vi vet en väldigt stor agendasättande makt. Om regeringen bestämmer sig för att inte lägga fram en proposition i en fråga, då blir det ju inte heller någon konflikt i riksdagen. Och då kan vi så att säga dra felaktiga slutsatser om den egentliga konfliktnivån. Det är också så att det vanligaste sättet att fatta beslut på i riksdagen, det är inte via votering utan att man inte har någon omröstning, utan det är så kallad akklamation. Det krävs att någon trycker på den där knappen där, begär votering för att det ska bli en rösträkning. Det sker bara ungefär en fjärdedel av fallen. Slutligen är det också så att det är bara den avgörande omröstningen, det vill säga den där det står mellan de två huvudalternativen som vi ser i de här data som finns. De förberedande omröstningarna, alltså om det finns fler än två alternativ, de finns inte ens med. Det betyder i sin tur att det förekommer såna här avstår-röster som kan vara lite svåra att tolka. Jag ska återkomma till dem lite kort. Men vi tror ändå att om man bara tar hänsyn till de här problemen när man tolkar resultaten, så säger det här väldigt mycket om balansen mellan samverkan och strid i svensk politik.
Och börja med den allra enklaste av alla typer av analyser. Hur fördelar sig riksdagsledamöternas röster mellan de tre alternativen, de här tre knapparna, ja, nej, avstår, respektive hur många är frånvarande när voteringar sker? Här går vi då tillbaka till 2002, det är därifrån det finns öppna data, riksdagen. Om det är någon här som kan påverka den saken skulle jag säga öppna fler data för öppna gör fler data tillgängliga på riksdagens hemsida för den här typen av analyser, för det här är väldigt värdefullt. Jag kan också säga att det här slutar med riksdagsåret 2015-16, därför att det var då vi skrev rapporten. Men vi har också tittat under sommaren på det som händer 2016-17 och kan säga att inga resultat förändras av den saken. Vad ser man här? Ja, det viktigaste egentligen att ta med sig här är vilken överväldigande majoritet av fallen som riksdagsledamöter helt enkelt röstar ja på betänkandets förslag. Bryter man ner det här på voteringar istället kan man säga att det är ungefär ett fall av 100 som utskottets betänkande inte går igenom riksdagen. Så i 99% av fallen så går utskottets linje igenom. Det betyder alltså att regeringen alltid nästan får igenom sin politik när den presenterar den i riksdagen. Oavsett parlamentariskt underlag. Hur kan det vara så? Vi såg ju på bilden innan här att det dominerande i svensk politik är att vi har minoritetsregeringar och vi förknippar demokrati med majoritetsbeslut. Så hur kan man då få igenom sin politik i riksdagen? Ja, två saker. Det första är det här med negativ parlamentarism. Vi är vana att prata om negativ parlamentarism när vi pratar om regeringsbildning eller när vi pratar om omröstningen om statsministern eller när vi pratar om budgetpolitiken. Men då ska vi inte glömma bort att negativ parlamentarism genomsyrar allt beslutsfattande i riksdagen. Och vad det betyder är att man behöver inte ha en majoritet bakom sitt förslag för att få igenom en riksdagen. Så det enda som det handlar om är att inte ha en majoritet emot sig. Man måste alltså bara ha mer ja-röster än nej-röster. Och i och med att det är flera i regel som har mindre förslag som har slagits ut på vägen så får vi en stor del andel avstår röster. Och det betyder att i praktiken så kan du hela tiden få igenom din politik. Det senare betyder då alltså också att om du har en enad opposition, det vill säga om du har en majoritet som verkligen är samlad kring en politik emot dig, då skulle det vara väldigt svårt att få igenom sin politik. Men så är alltså inte fallet och så har det inte heller varit fallet. Och det är då den andra viktiga förklaringen om vi tittar på innevarande mandatperiod här. Nämligen att alliansen inte går fram med en gemensam politik mot regeringens. Utan alliansen går i regel på skilda vägar och det ger inte Sverigedemokraterna möjlighet att så som hände, som vi hörde tidigare vid budgetomröstningen 2014, lägga sin röst på alliansens förslag och därmed slut regeringens. Att alliansens sammanhållning är under upplösning, det ser vi också i den här grafen. Det är helt väldigt enkelt mått på hur lika man röstar inom de två stora blocken inom svensk politik. Här är vi bara skilt på alliansen å ena sidan och de rödgröna. Där ingår alltså även Vänsterpartiet å den andra sidan. Och som vi ser så bryts den kompakta enigheten. Alltså det går nästan inte att hitta en enda avvikande röstande inom alliansens partier under den tid man har regeringen. Så bryts detta till en ganska flack eller ganska brant nedgång. Skulle vi förlänga det här till 2016-17 skulle nedgången fortsätta om än inte lika brant. Den var särskilt ökat särskilt dramatiskt efter decemberöverenskommelsens upplösning. Vi kan vända på. Man kan dock säga att alliansens sammanhållning är fortfarande inte nere på de nivåer som det var innan den bildades. Det vill säga sammanhållningen inom borgerligheten är inte nere på de nivåer som det var innan alliansen bildades. Om man vänder på frågan här och istället undrar hur lika röstar man mellan blocken å ena sidan eller mellan de två blocken och Sverigedemokraterna. En annan typ av mått som man kan räkna fram på detta. Om vi börjar med det senare så ser vi att Sverigedemokraterna i riksdagen de tenderar att rösta med regeringen oavsett regeringens politiska färg. Alltså överlag genomsnitt. Sverigedemokraterna börjar med att rösta i väldigt hög grad med regeringen Reinfeldt men fortsätter även att göra det mycket mer än de röstar med oppositionen så länge vi har en borgerlig regering. Men de röstar numera, det är därför den gula linjen här går över den gröna, oftare med regeringen Löfven än vad de röstar med alliansen. Skulle vi förlänga detta till 2016-17 så skulle de där gula och gröna linjerna faktiskt gå ihop. Så under sista riksdagsåret så har de röstat lika ofta med alliansen som med regeringen.
Vad säger det om Sverigedemokraterna som parti? Ja, det säger väl att de är inte ett högerextremistiskt parti i den där bemärkelsen att de alltid röstar till höger, utan de är ett mittenparti i sättet de beter sig i riksdagen. Tittar man dock på frågor som har lite större tyngd, till exempel frågor som kommer från finansutskottet, tyngd i bemärkelsen som handlar om väldigt stora medelpengar, då röstar de oftast lite mer med alliansen än vad de röstar med regeringen. Det andra mönstret här, det handlar då om blockpolitiken och vad som har hänt med blockpolitiken under de senaste 15 åren. Och från att ha varit på, så att säga, där konfliktnivån var som högst, det vill säga minst likhet i röstningen mellan alliansen och oppositionen, självklart under alliansens tid som majoritetsregering, så har detta stadigt ökat för att nu något har börjat gå ner igen. Den där linjen skulle vara ungefär ganska flack under det sista riksdagsåret. Så vad vi ser är alltså en ökad samarbete mellan alliansen å ena sidan och den rödgröna partierna. Och denna ökning har skett framför allt under det tumultartade första året 2014-15, men det ligger fortfarande kvar på nivåer som är högre än vad det var innan alliansen kom i regeringsställning. Ett annat sätt att uttrycka detta är att det sker mer omröstningar i riksdagen som är blocköverskridande, det vill säga där det finns mer partier från mer än ett block, där vi inte räknar Sverigedemokraterna till något av blocken. Tittar man på där det är minst ett parti från alliansen respektive de rödgröna som är med om en omröstning, så har detta varit i stadig ökning sedan 2009 ungefär. Tittar vi på där det finns mer än två partier från respektive block som är med i omröstningen, så har vi ligger vi på en all time high. Det har aldrig varit högre tidigare under de tiden vi kan studera med de här data än vad det är idag. I samband med det så har ju då också omröstningen som sker efterifrån traditionella vänster-höger-linjer gått ner, och det kanske ter sig naturligt. Det har ju väldigt stor utsträckning att göra med det faktum att man röstar ofta väl mot Sverigedemokraterna. Den vanligaste voteringen i riksdagen idag under det senaste året, det är att alla partier röstar mot SD. Men det är inte bara det handlar om. Vi har också gått in och tittat på faktiska sakfrågor och konkreta reformer. Och vi ser att det handlar inte bara, det här samarbetet så att säga, inte bara ett synbart samarbete som innebär att man så att säga, negativt allierar sig mot SD. Utan man har också i flera frågor gjort upp om sakpolitiska reformer. Man avskaffade amorteringskravet tillsammans. Man införde ett nytt system för översyn inom grundskolan. Man avskaffade det kommunala vårdnadsbidraget. Man införde den extra pappamånad. Det finns exempel på konkret samarbete. Och det är vanligare med samarbete över blockgränsen idag än varit tidigare. Så två slutsatser att ta med sig från den här typen av analyser. Sverige går att regera trots att vi har en minoritetsregering. Regeringen får nästan alltid igenom sin politik i riksdagen. Det är det ena. Och det andra är blockpolitiken har minskat. Mer samarbete över blockgränserna. Med det lämnar jag över ordet till Elin Naurin. Mm. Tack så mycket. Ja, i den här rapporten så tittar vi inte bara på vad för beslut som man lyckats få igenom i riksdagen. Vi tittar också på innehållet i de här besluten. Tanken som vi har är att välfungerande demokratiska regeringar inte bara ska lyckas få igenom det de går fram med. De här politiska besluten ska också stämma rimligt väl överens med folkviljan. Och vi säger att ett rimligt sätt att leta på ett uttryck för folkviljan, det är valen. Och i valen så går partierna fram med valmanifest som de fyller med vallöften. Och de här vallöftena kan man jämföra med de faktiska beslut som fattas efter regeringen blivit tillsatt. Och det är det vi gör i den här rapporten. Vad vi gör rent konkret är att vi sammanställer den internationella forskning som finns på området, som är ganska stor. Och vi tittar särskilt på fallet Sverige. Vi lägger också till en regering som inte tidigare har varit undersökt, det vill säga den senaste genomförda alliansregeringen. Den regering som alltså senast avslutade en full mandatperiod, regeringen mellan 2010 och 2014. Och vad menar vi då med vallöfte? Ja, det är lite viktigt att dra den här lite knöliga formuleringen. En försäkran om att agera på ett visst sätt eller uppnå ett visst mål som vi kan kontrollera huruvida det har skett eller inte. Anledningen till att det är lite viktigt att säga det är för att vallöfte är ett begrepp som väcker mycket känslor. Och folk kan tolka begreppet vallöfte på olika vis. Och vi vet det från forskningen sedan tidigare att väljare oftast har en bredare definition av vallöften än vad vi har när vi granskar det så här konkret. Vi lusläser valmanifesten.
Vi lusläser malmanifesten och vi jämför med de konkreta faktiska beslut som är fattade. Vad vi vet när vi börjar den här undersökningen är att Alliansen 2010 avgav 279 stycken vallöften i sitt gemensamma valmanifest. Exempel på de vallöftena som man ger är de här. Till exempel, vi ger många fler i boken. Eleverna i sexan ska genomföra nationella prov i SO- och NO-ämnen. Studiemedlen höjs genom att lånedelen ökar med 500 kronor per månad. Rätten att kvarstå i allställning ska gälla till 69 års ålder. Den här typen av beslut kan vi jämföra med de beslut som, med besluten som sen fattas. Anledningen till att det är ganska enkelt att göra det under den här perioden, även om det är komplicerat som attan, var att vi hade en tidning som heter Riksdag och Departement som tyvärr blir nedlagd efter, så kommande mandatperioder kommer det vara svårare. De hade en väldigt bra genomgång och översikt över den informationen som fanns. Framöver kommer vi behöva kämpa lite mer för att kunna göra den här typen av studier. Det är bara en av källorna, vi använder många andra källor också dock. Vad hittar vi då? Hög andel uppfyllda vallöften mellan 1994 och 2014. Sverige hamnar högt i internationell jämförelse, och det gäller även den senaste alliansregeringen trots att det var en minoritetsregering. Om vi tittar på Socialdemokraterna 1994 till 2002 så genomför de i genomsnitt mellan 81 och 86% av sina vallöften, och lägger där till ett antal delvis uppfyllda vallöften. Alliansen hamnar på mellan 76 och 78%. Vad den här bilden visar oss är att minoritetsregeringar är effektiva även när det gäller detta sättet att mäta regeringseffektivitet. Man lyckas alltså få igenom de saker som man går till val på, trots att man bara har minoritetsstöd i parlamentet. I det här fallet så är det faktiskt den enda majoritetsregeringen som finns på den här bilden är den som har lägst genomförandegrad, Alliansen 2006. När vi tar hänsyn till vilka löften som ges, för vissa löften handlar om status quo eller att utreda saker, lite lättare löften att genomföra, så är de statistiska skillnaderna inte tydliga. Utan då är det bara Alliansen och Socialdemokraterna 98 som är skilt ifrån varandra. Så de ligger väldigt lika varandra. Vad vi också kan se från den här bilden är att de svenska två senaste koalitionsregeringarna har varit effektiva. Detta är något som skiljer Sverige åt från den internationella forskningen, där koalitionsregeringar ofta inte är lika effektiva på att genomföra löften jämfört med enpartiregeringar. Och en av orsakerna till detta är självklart det gemensamma valmanifestet som Alliansen har lyckats gå fram med. De är udda fåglar i den koalitions-Europa på det sättet. Om jag ska visa till sist en bild över den internationella forskningen, så är det här visar de helt och delvis uppfyllda löftena. Vi slår samman de här. Det här kommer från en artikel som är alldeles ny, som tittar på 12 stycken regeringar och över 20 000 vallöften. Nej, förlåt, 12 stycken länder och över 20 000 vallöften. Om vi tittar till vänster i bilden så ser ni de länder som där regeringspartierna uppfyller flest löften. G betyder government, O betyder opposition. Till vänster i bilden har ni Storbritannien som är alltså det landet som karaktäriseras av starka enpartiregeringar i majoritet. Men därefter kommer länder med starka enpartiregeringar i minoritet. Ni har Sverige, ni har Portugal, Spanien, Kanada. Länder som i övrigt inte har så himla mycket gemensamt brukar vi säga. Men de har det gemensamt att de har starka enpartiregeringar. Där lyckas man genomföra sina vallöften i hög grad när man är regering. Om vi tittar på det svenska fallet särskilt. Och jämför med den svenska oppositionen så ser vi att det är ganska stor skillnad mellan att uppfylla vallöften om man sitter i regeringen jämfört med om man sitter i opposition. Ju mer till höger man går i bilden så kommer man mot koalitionsregeringarna. Där har man Italien, Österrike, Bulgarien, Irland, Nederländerna. Länder där man ofta har koalitionsregeringar och där man inte har de här gemensamma valmanifesten som de svenska koalitionsregeringarna haft. Där sjunker nivåerna på andel uppfyllda vallöften ner mot 50% och skillnaden mellan opposition och regering är ganska så liten. Och till höger i bilden så ser ni det uppdelat på olika typer av regeringar. Single party majority och minoritetsregeringar och koalitionsmajoritet och koalitionsminoritet. Om vi tittar på det som vi just nu har i Sverige idag, för vi ger oss på lite gissningar för den nuvarande Löfven-regeringen i boken utifrån den här forskningen, så ser vi att koalitionsminoriteter uppfyller klart lägre andel löften än de enpartiregeringar eller de samlade koalitionsregeringar som vi haft hittills. Så att Socialdemokraterna i den situation de sitter nu, gissar vi, kommer att se sina andel löften sjunka jämfört med tidigare starka minoritetsregeringar. Oppositionen eventuellt kan se sina andel vallöften och höjas under den här perioden. Vilket innebär att framöver, våra studier framöver, kommer behöva titta lite extra på oppositionspartierna förmodligen.
Vad vi också säger är att inom de här koalitionsregeringarna så skiljer det sig åt lite grann på hur, vilka partier det är som klarar av att uppfylla sina löften. Så har man statsministerposten så är man oftast mer effektiv än om man inte har statsministerposten. Så Socialdemokraterna ligger på så vis bättre till än Miljöpartiet. Dessutom är det så att vi ser att har man lång regeringserfarenhet med sig in i regeringen så har man också större chans att genomföra sina löften. Och det gäller ju också för Socialdemokraterna i förhållande till Miljöpartiet. Vi ser också att de löften där man är överens mellan partierna har mycket större chans att genomföra. Så det är... om vi ska liksom hitta ledtrådar till vad det är de kommer klara av så är det oftast det som man var överens om redan före valet. Tack. Lämnar över till Johannes för våra slutsatser. Tack så mycket, Elin. Om vi ska då försöka samla ihop de slutsatser vi drar i den här rapporten så skulle jag börja med att säga förutsättningarna för den parlamentariska demokratin i Sverige har ändrats. Vi har fler partier. Vi har nya slags konflikter. Vi har varit vana i Sverige under några årtionden vid att kampen i svensk politik har stått mellan två relativt sammanhållna block. Hur sammanhållna de har varit har ändrats lite över tid. Men väljarna har väntat sig. Antingen får vi en borgerlig koalitionsregering eller så får vi en socialdemokratisk minoritetsregering som ändå har en stark ställning och är handlingskraftig. Nu är förutsättningarna annorlunda i ett nytt partisystem. Så Sverige befinner sig i ett slags politisk övergångsfas. Men på basis av de resultat som bland annat Janne och Elin har pratat om nu så är vårt intryck ändå att den parlamentariska demokratin än så länge är robust. De politiska partierna anpassar sig efter majoritetsförhållandena. Riksdagen fattar beslut. Man kommer överens i olika typer av partikonstellationer. De som sitter i regering förmår leverera politik som de har utlovat i valet, så som Elin var inne på. Det är av den anledningen som vi inte kommer till slutsats i den här rapporten att vi nu behöver genomföra stora författningsändringar för att vår demokrati ska kunna fungera. Samtidigt så är den parlamentariska demokratin inte osårbar. Vi tror att det vore olyckligt om det stora fokus på regeringsfrågan som vi har sett de senaste åren fortsätter. Att all uppmärksamhet i politiken eller mycket uppmärksamhet i politiken riktas mot vad som ska hända med regeringsfrågan. Vi tror att det vore bättre att förskjuta uppmärksamheten till konflikter i policyfrågor. Vi ser två huvudscenarier framöver. Det ena är vad vi kallar majoritetsregeringsscenariot. Om ni kommer ihåg den här bilden som jag visade tidigt här med hur många partier det finns i partisystemen i olika länder så är det så att i de länder som har fler partier än Sverige i partisystemet förutom Danmark så har det normala varit vad vi skulle kalla stora blocköverskridande regeringar. I länder med så många partier är det mer ovanligt med minoritetsregeringar så som vi brukar ha haft i Sverige. Vi tror att ska vi få majoritetsregeringar dock så skulle det antingen behövas att de politiska spelreglerna ändras, till exempel reglerna för regeringsbildningen eller till och med valsystemet. Alternativt att vi får se helt andra samarbetsmönster mellan de politiska partierna än vi har idag. Den nuvarande formen av blockpolitik förefaller vara oförenlig med att vi skulle ha få majoritetsregeringar. Det andra huvudscenariot som vi tror är det mest sannolika med tanke på vår långa historia av minoritetsregeringar så som jag var inne på tidigare är att vi får fortsatt minoritetsregerande. Men vi tror, och det är skälet till att vi lägger fram de praktiska förslag som vi tar upp i rapporten, vi tror att det skulle förutsätta en maktförskjutning från regeringen till riksdagen. Som jag nämnde förut är det ju så att minoritetsregeringar framför allt förekommer i de länder som har starka parlament där de partier som inte ingår i regeringen vet att de har goda möjligheter att få inflytande ändå. I det perspektivet så är det problematiskt, eller det har haft betydelse, tror vi, för minoritetsregeringars stabilitet och konflikten kring regeringsfrågan. Att regeringens maktposition gentemot riksdagen har stärkt så mycket som den har gjort de senaste 3-4 årtiondena. Sen början av 80-talet har vi fått ett mycket större regeringskansli och mycket fler politiskt tillsatta positioner i regeringskansliet. Det vill säga inte karriärtjänstemän utan personer från de politiska partierna som regeringspartierna får möjlighet att tillsätta de tjänsterna. Vi har färre
parlamentariskt sammansatta utredningar, vilket gör att de partier som inte sitter i regeringen har mindre inflytande i beredningsskedet när man ska ta fram förslag på ny politik. Sverige har blivit medlem i EU, vilket har stärkt regeringen eftersom många, på många politikområden har idag EU-rätten stor betydelse. Och det är regeringen som bestämmer hur man ska rösta i ministerrådet. Och vi har fått en ny budgetprocess som har gett regeringen en större agendasättande makt i den ekonomiska politiken. Det är på de här områdena, tror vi, som man skulle behöva genomföra väl avvägda reformer för att stärka riksdagen, om vi ska få bort uppmärksamheten, den stora konflikten från regeringsfrågan till mer konflikter i policyfrågor. Och här är några förslag på förändringar man skulle kunna genomföra då. Tillsätta fler parlamentariskt sammansatta utredningar för att ge oppositionspartierna inflytande över beredningen av politiska beslut. Begränsa regeringens makt över budgeten. Det pågår ju redan diskussioner om fortsatta reformer av det finanspolitiska ramverket, och tror vi att man bör överväga att stärka riksdagens ställning. Värna EU-nämndens roll som garant för riksdagens inflytande över EU-frågorna, och att man inte ska låta regeringskansliet bli för stort och resursstarkt. Jag vill nämna att på alla de här områdena, om man ska gå från våra mer allmänna rekommendationer till skarpa förslag, så behöver man ta in en massa andra hänsyn som har att göra med, om vi till exempel tar finanspolitiken, så ska man inte bara se frågan om det finanspolitiska ramverket ur ett parlamentariskt perspektiv, utan man måste också ta hänsyn till hur man ska få en god beredning av den ekonomiska politiken när det gäller dess innehåll. Men det är de här områdena vi tror att man behöver se över om vi ska få fortsätta med den långa tradition av handlingskraftiga minoritetsregeringar som vi har haft i Sverige. Tack så mycket. Tack så mycket. Stort tack för den presentationen. Då säger jag välkommen upp på scenen igen. Du får inte sitta länge nu, Johannes. Välkommen upp på scenen. Och alla fem rapportförfattarna ska upp på scenen nu. Välkomna. Och det är alltså Johannes Lindvall längst bort, och så har vi Karl Dahlström från Göteborgs universitet. Elin, nej, det har vi på mitten där, bland ihop allting här. Då har vi Hanna Bäck, Lunds universitet, Jan Theorell och slutligen Elin Naurin. Ja, tack så hemskt mycket för er presentation. Vi har ju gått, som du sa, så finns det ju, det är ju så att säga en generellt ganska positiv bild då som ni tecknar, Johannes, av det tillstånd som vi har i vår demokrati. Är det korrekt? Situationen är inte utan risker, men det finns inte heller anledning att ge upp hoppet. Det var ju skönt att höra i alla fall. Den allra senaste tidens händelser, där det har blivit en kanske ökad konfliktnivå, har ni av naturliga skäl förstås inte fått med i underlaget här. Skulle ni säga att de händelserna gör era analyser mer eller mindre relevanta, aktuella? Jag skulle säga att de pekar just på för mycket konflikt om regeringsfrågan och att man glömmer bort det sakpolitiska samarbetet till förmån för kortsiktigt strategiskt tänkande om enskilda, i det här fallet då regeringsministerposter. Mm. Du tog upp det här med frågan i demokrati som en jämvikt mellan just konflikt och samverkan. Om man skulle titta på den här nuvarande mandatperioden, hur kan man säga, vad kan man säga om demokratin just nu? Ja, men alltså, vi försöker ändå lyfta fram att om vi jämför med tidigare mandatperioder så har vi mer samverkan än vad vi har sett tidigare. Så att man måste skilja mellan samverkan i sakpolitik och samverkan när det gäller hur man ser på regeringsfrågan till exempel, eller samverkan kontra strid när det gäller i valrörelse till exempel. Och vi tycker det är helt naturligt att man är en valrörelse inte samverkar, utan då ska man ju verkligen gå till strid. Det är det demokratin är till för. Men sedan ska man, när valet är över och rösterna är räknade, kunna slå sig ner och se hur ska vi sedan kunna styra landet tillsammans. Mm. Och ni säger också att vi befinner oss i en politisk övergångsperiod sedan 2010. Vad är det som talar för att det här är just en fas och inte ett nytt tillstånd? Ja, alltså det är väl det att partierna verkar klara av att hantera flera av de här situationerna som vi ser i då. Den här kampen kring misstroendevotum och
tillkännagivande och annat. Det kan vi också se som en indikator på att partierna i riksdagen känner sig fram. Hur kan man använda sig av systemet som det ser ut nu? Vad håller det för och vad håller det inte för? Och det som vi hittar fram tills nu är ju att mycket av det sättet de försöker anpassa sig funkar än så länge. Men som sagt, vi är också väldigt noga med att poängtera att det här är ett system som partierna behöver värna. Det är ingenting som man kan slarva för mycket om, utan man måste verkligen ta hand om det arvet som man bär här. Så att en övergångsfas som det är upp till partierna själva att avgöra åt vilket håll det ska gå. Ungefär så. Vi ser positiva tecken till att de klarar det, men det är självfallet upp till dem. Och vi kommer ju sen att tala med politikerna lite senare. Men vad är det som krävs egentligen av partierna för att hitta de här nya vägarna? Om du skulle utveckla det lite grann. Ja, en tydlig sak som vi indikerar på här är ju samtal. Den parlamentariskt tillsatta utredningarna som vi pratar om. Det finns ju en grundläggande tanke i det, att om man tvingas att stöta och blöta sina idéer mot varandra så kommer man ha större förståelse för varandras idéer, och man tvingas ta fram lösningar där man har lyssnat noga på varandra. Det är ju en sån ganska basal och enkel sak som parlamentet de facto handlar om, att man måste kunna tala med varandra över blockgränserna för att kunna ta reda på var man står någonstans, helt enkelt, för att komma fram med beslut som sen kommer ha möjlighet att gå igenom. Mm. Får jag lägga till någonting där? Det som vi pekar på som är relevant för dagens situation är också att det bör ske en överflyttning från en diskussion om regeringsmakten och överflyttning till policyfrågor. Och det är där tror vi ju, baserat på de analyser som vi gör av voteringar i riksdagen till exempel, att det finns goda möjligheter att komma framåt. Medan det i regeringsfrågan är så starka låsningar att där ser vi inte riktigt möjligheterna att komma vidare. Så det är ju det som är idén med de områden där som vi pekar ut, att här bör man då stärka riksdagens makt på bekostnad av regeringens makt och på det sättet göra det troligare att partierna ska kunna komma överens i policyfrågor. Hur viktigt är det då, som följdfråga innan jag släpper in er i publiken, att man så att säga verkligen gör det, att regeringen får en minskad makt i förhållande till riksdagen? Är det så att säga nödvändigt för att slippa framtida författningsändringar och så vidare? Nej, men alltså, jag tror att vad vi har sett den allra senaste tiden är ju att oppositionen har letat efter sätt att påverka budgeten. Man har använt tillkännagivanden och sen de här hoten om misstroendeförklaringar mot enskilda statsråd för att få inflytande över budgetens innehåll. Jag skulle då säga, utan att ha så värst mycket synpunkter på lämpligheten i det där, att det är ju i alla händelser ett okonventionellt sätt att använda misstroendeförklaringsinstrumentet. Men jag tror att det beror på att man har sett få andra vägar framåt för att utöva inflytande i den ekonomiska politiken. Så vi tror att den här typen av förändringar skulle vara önskvärda för att få en mer... Ett sätt att reglera konflikter i policyfrågor utan att regeringsfrågan hela tiden dras in. För det är ju det som händer när man använder misstroendeförklaringsinstrumentet för att, så att säga, få sin vilja igenom politiskt. Jag tänkte höra med Hanna Bäck om du har någonting att tillägga här. Du har inte kommit in ännu. Nej, jag tyckte Johannes har svarat jättebra. Mm. Just om det som har hänt nu nyligen med misstroendeförklaringen, det förstärker ju bilden som jag har givit i rapporten. Mm. Frågor. Jag antar att det är många som har synpunkter och tankar. Vi har en mycket kunnig publik här, vet jag. Ja, det finns flera stycken. Du kan, nu pekar jag först på dig, så tycker jag faktiskt rättvist. Det går bra där borta, det säger du artigt. Okej, varsågod. Olle Westberg. Jag skulle bara resa mig för att göra reklam för en bok som heter Folkstyret i rättslands tid, som jag skrivit, som kommer på måndag. Men den handlar om folkinflytande, inte om makten. Och hur den auktoritära populismen vunnit på att människor inte känner sig lyssnade på. Men liksom hos er är det ju en viss kritik av de politiska partierna som blivit allt mer centralstyrda. Mist 1 miljon medlemmar sedan 80-talet och är grupper med ryggarna ut och tagit steget från folkrörelser till valapparater. Och jag undrar om ni tror att dagens partier, som ju är väldigt centralstyrda, klarar den här förändringen och att man kan få en riksdagsmakt utan att partierna fungerar som folkliga kanaler.
Vem känner sig manad? Ja, jag skrev avhandling om det en gång i tiden, så jag får säga någonting om det, även om jag inte har forskat om det på 20 år. Jag skulle säga så här, partierna har alltid varit toppstyrda. Och jag är inte så säker på att de är så fruktansvärt mycket mer toppstyrda idag än vad de var tidigare. I vissa avseenden, ja, vi har tappat medlemmar och så vidare. Så jag är inte så säker på att just den delen är... Vi ska först och främst säga att det här skriver ingenting om i den här rapporten. Så nu går jag utanför vad som står i boken. Men jag är inte så säker på att det är en väsentlig del av det problem vi ser. Det finns andra sätt att kommunicera och vara lyhörd mot väljare på än att ha traditionella former för intern demokrati. Därmed är det inte sagt att det är oviktigt. Men jag tror inte att det är viktigare idag än vad det har varit tidigare. Kan jag komma in? Jag tror också att det är, jag håller med Janne här, att vi har ju sett under tidigare perioder också i Sverige, svensk politik och i andra länder har man partier som inte är så hemskt interndemokratiska och det fungerar ändå, men givetvis är det viktigt att ha interndemokrati också. Ja, ytterligare frågor? Ja, här har vi. Varsågod. Förlåt mig, det var du. Det var du, precis, ett ögonblick. Jag heter Susie Kvart och har gjort en sväng både i regeringskansliet och på riksdagen. Så att men jag har en fråga som handlar om kommunikation. Idag så är ju kommunikation allt. Och vi som tror på riktiga fakta och inte alternativa fakta, så framstår ju nedläggningen av från riksdagsdepartement som totalt obegriplig. Ja. När jag startade min egen låda för 15-20 år sedan såg jag till att skaffa mig all informationsunderlag som fanns. Riksdagsdepartement var naturligtvis en ingrediens, eftersom ingen annan fyller detta hål eller denna så att säga, nisch. Det finns ingen annan som bevakar. Och med tanke på så att säga, riksdagens kris eller oförmåga då att hävda sig gentemot regeringen, då tycker jag förstår inte, skäms man över så att säga, det som äger rum i riksdagen? Det framstår som totalt obegripligt och helt så att säga, ur fas med det kommunikationssamhälle som vi lever i. Jag saknar den ofantligt. Mm. Jag saknar den också, håller med dig. Jag tycker att det var ett beslut som var svårt att förstå. Den behövs särskilt i situationer där det finns väldigt mycket information där ute och vi behöver hjälp med att sammanfatta informationen. Det är inte det att information fattas. Vad som fattas är vägar in i informationen. Så det var ett konstigt och inte bra beslut tycker jag. Nu finns det ju... De journalisterna som satt på den har flyttat och skapat en ny... Ja. Nej, men man kan gå och titta på Alltinget som de numera heter. De gör bra saker där också. Men det var synd. Och det håller jag helt med om. Vi satsar på konventionella fakta i rapporten för övrigt och inte så mycket alternativa fakta. Så det kommer vara helt i din smak. Utmärkt, det hoppas vi verkligen. Ja, tack. Varsågod. Mikael Sandström, numera chefsekonom på TCO, men jag är då formad av naturligtvis av min erfarenhet som statssekreterare åt Fredrik Reinfeldt i 8 år. Och jag är skeptisk att säga till de här slutsatserna, därför att det är så att regeringsmakten, alldeles oavsett hur vi riggar vårt politiska system, är otroligt viktig, inte minst EU-systemet. Det finns helt enkelt inga möjligheter att, så att säga, fjärrstyra beslutsprocessen via riksdagen, därför att det är statsråd som sitter och förhandlar, det är myndigheter som sitter och förhandlar, tjänstemän, och då är det regeringen som styr hur den processen går till. Jag är också lite bekymrad att om man så att säga skulle förhandla i riksdagen om budgetfrågor och såna här saker, så tappar man den här helhetssynen som man måste ha när regeringen går fram med ett gemensamt förslag. Och min fråga, den är så här. Har ni tittat på hur såna här variabler som till exempel förtroende för politiker, förmåga att hantera problem, påverkas av om man har så att säga ett väldigt starkt parlament i förhållande till en stark regeringsmakt? Alltså, kanske det starkaste parlamentet i världen är väl den amerikanska kongressen. Deras förmåga att hantera politiska problem och skapa förtroende för den politiska processen har väl inte excellerat på alla punkter. Finns sådana mätningar? Jag tror inte att jag kan tala riktigt till den direkta frågan, men jag tror att jag vill ändå sätta din fråga i ett sammanhang här. Att
Vad vi försöker göra det är ju helt enkelt att peka på balansen. Om vi tror att vi behöver komma bort från den vad vi kallar övergångsfas som är idag, så måste vi fundera konkret på hur kan vi göra det. Den analys som vi gör baserat på de jämförelser över tid och med andra länder handlar om att vi behöver flytta över, rubba den här maktbalansen. Och dina invändningar där är att det kommer att skapa andra typer av problem. Det är ju någonting som man behöver titta på. Det är inte nödvändigtvis så att alla de här förslagen behöver ska genomföras på en gång, och definitivt inte utan en djupgående analys. Men jag tror att man måste ha med sig att om regeringsmakten är, om den är attraktiv, så kommer striden, den politiska striden, handla om att inneha den makten. Så då måste man fundera på andra saker som gör att man kommer runt det här problemet. Och då hamnar vi kanske mer i det som vi kallar ett majoritetsscenario. Så det, alla de här sakerna hänger ihop, och det är det vi försöker belysa. Jag vet inte om någon annan här vill säga någonting om förtroendet eller kongressen. Jag tänkte som Carl på din synpunkt. Alltså, frågan är vilken slutsats man drar av de iakttagelser du gör. En slutsats är ju att det här minoritetsregeringsscenariot i så fall inte är möjligt, och att vi då måste hitta sätt att komma över till en situation med fler majoritetsregeringar. Ja, jag anar det. Mm. När det gäller budgeten så skulle jag säga att jag gissade att det skulle vara det av våra förslag som skulle vara mest kontroversiellt. Därför att det finns en bild av att de reformer av budgetprocessen som skedde på 90-talet var väldigt viktiga för Sverige. Och det var de nog också. Särskilt i det läge vi var i då. Men vi har ju sett både 2013 när Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna röstade ner de skattesänkningar som regeringen vill genomföra. Och nu i år när Alliansen har tillgripit det här hotet om misstroendeförklaringar för att få igenom sin vilja i budgeten. Att oppositionspartierna inte riktigt kan leva med den svaga ställning de har gentemot regeringen när det gäller den ekonomiska politiken. Och det problemet måste man i alla händelser lösa, skulle jag säga. Så det är inte som att vi har ett läge nu där det riktigt fungerar, tycker jag. Ytterligare fråga? Ja. Då ska vi se. Vill du kommentera, Hanna? Vi har inte pratat så mycket om det idag, om regeringskriser. Men risken för regeringskriser har ju ökat kraftigt, och det visar vi också. Vi pratar mer om det i rapporten. Sverige är inte extremt när det gäller regeringskriser. Vi har haft väldigt få regeringskriser, men det kan komma att bli fler givetvis, och det har vi ju sett tecken på nu. Så någonting måste man göra. Någonting behöver göras. Ja, varsågod. Ann-Marie Pålsson heter jag, och min fråga den kommer sig av att jag satt 8 år i riksdagen som knapptryckare, bland annat under den tiden Mikael Sandström var statssekreterare. När jag hör er prata här så tycker jag att jag saknar någonting, och det handlar om makten. Och ni föreslår att det ska bli mer makt i riksdagen, och det kan jag ju tycka är ett väldigt bra förslag. Men jag undrar, varför ska en instans som har väldigt mycket makt frivilligt ge ifrån sig makten? Det är ju liksom motsägelsefullt. Det gör man inte. Och vi kan ta och applicera den frågan just när det gäller EU-frågorna. För Sverige hade möjlighet inför EU-medlemskap att välja en annan ordning där riksdagen fick ett ökat inflytande. Men man valde alltså system med EU-nämnden där riksdagen blev extremt maktlös. Så frågan kort och gott, varför ska regeringen ge upp sin makt frivilligt? Mm. Bra fråga. Ja, alltså det... Det är kanske därför som vi behövs då, för att vi berättar, vi har den. Men det handlar inte bara då om att regeringen ska ge ifrån sig makt. För det är självklart så att i en komplicerad värld så behöver vi ha en effektiv och professionellt regeringskansli. Så är det. Men det handlar ju också om att man kan ge mer makt åt riksdagen när det gäller utredningsresurser och liknande resurser. Som det är nu när du går från att ha regeringsmakten till att komma till opposition, så tappar du enormt mycket. Man kan bara titta på Alliansen just nu som hade hela sin infrastruktur. Kompetensen, Socialdemokraterna pratar ju mycket om också det. Man tappar ju hela hjärntrusten när man går ifrån regeringskartiet till riksdagen. Det blir sånt enormt stort tapp i kompetens för partierna. Så det kan inte bara handla om att man ska sänka makten för den ena. Det kan också handla om att man höjer makten och resurserna för den andra.
Plus att vilka som sitter i regeringen är ju inte permanent tillstånd. Nej. Inte längre i alla fall. En gång i tiden kanske din fråga hade varit befogad. Varför skulle Socialdemokraterna vilja minska regeringens makt? Men så är det ju inte längre att något parti kan göra anspråk på makten konstant. Och då ligger ju alla partiernas intresse att fundera över de saker som vi föreslår. Jag skulle säga att det perspektiv vi har med oss från den statsvetenskapliga forskningen om minoritetsregeringar, det är ungefär det här. I grunden är det ju någonting konstigt med en minoritetsregering. För en minoritetsregering innebär att en majoritet låter en minoritet styra. Och den överlämningen av makt till regeringen, det är ju den som måste vara villkorad. Så det är ju inte så mycket... En fråga är, varför skulle den regeringen som sitter just nu frivilligt avstå makt? Men en nästa fråga kanske är, inför framtiden så kanske man behöver en deal mellan framtida regeringar och de som släpper fram framtida regeringar om hur makten ska vara fördelad. Mm. Vi ska strax gå vidare i programmet, men bara avslutningsvis här och som följdfråga på detta. Om man inte gör någonting, så att säga, om man bara låter det vara. Vad, Hanna, du var inne på det tidigare. Ser ni risk alltså för fler regeringskriser eller vad är det vi kan vänta oss? Ja, men, vi har redan sett liksom, att risken har ju höjts rejält efter 2014 års val. Och vi ser det nu bara nu. Så att så även om ni inte föreslår författningsändringar så är det nödvändigt att göra något. Precis, vi ser ju ändå att de fungerar, de minoritetsregeringar vi har haft, som Elin och Janne har pratat om här. Men det finns ändå en risk. Och om vi skulle se återkommande regeringskriser eller återkommande hot med misstroendeförklaringar, så då får ju regeringen svårt att genomföra sin politik i slutändan. Vilket skulle vara problematiskt. Mm. Stort tack så länge allesammans. Tack snälla. Tack så mycket. Och Johannes... ytterligare frågor lite senare. Nu ska vi ta och få en kommentar från Helena Wockelberg, docent i statsvetenskap vid Uppsala universitet. Välkommen. Och en applåd såklart till dig också. Tack så mycket. Jag tycker det här är 200 sidor som är väldigt angelägna att vi på något sätt nu internaliserar i vårt tänkande på vår politiska samtid. Den är ju väldigt pedagogisk, den här rapporten. Den är så väl underbyggd. Det är bra svenska, tydliga slutsatser. Så jag behöver nu spela lite oschysst tyvärr. Jag väste det till dig, Karl. Jag kommer nog att fokusera på några saker där jag tycker att ni släppt lite tidigt. Eller perspektiv som ni har valt att inte fokusera på. Att tolka såna här pågående förlopp, det är ju väldigt svårt. Jag har också tänkt att jag ska vara lite så här katastrofinriktad och tänka att vi kanske befinner oss i en slags creeping crisis här. Så vi kommer inte förstå förrän det är alldeles för sent vad vi inte förstod då. Det gick inte, ja, några sådana faror kanske jag upptäckte när jag läste. Men vi får se vad ni säger. Jag tänkte också understryka, banka in vad jag tycker är de centrala insikterna, budskapen som nu finns också i den här formen. För oss alla att ta del av. Vi har ett växande partisystem. Det tilltar en fragmentering av partisystemet. De politiska konflikterna ser inte helt ut som de gjorde förr. Partisystemet verkar sakna ett stort mittenparti som kan bilda de här starka minoritetsregeringarna. Men det innehåller ett stort parti som ingen vill samarbeta med. Eller hur det är med det? Vad politiska konflikter handlar om och vilka möjligheter partierna har att undvika kaos förändras. Förändringarna påverkar möjligheterna till regeringsbildning och regerande. Viktigt är förstås att demokratirådet nu vill dra slutsatsen att landet kan regeras också i den här situationen. I alla fall i så mått att regeringar bildas blir relativt snabbt. Regeringar sitter fortfarande mandatperioderna ut. Beslut faktiskt fattas i riksdagen och vallöften infrias i hög utsträckning. Vi fördjupar oss lite i några av de här studierna som ju ligger till grund för slutsatsen att landet fortfarande kan regeras. Så bygger ju en del av argumenten på de här voteringsdata. Det finns problem med dem vi har hört om. De finns pedagogiskt beskrivna också i rapporten. Mitt problem kanske egentligen inte är
metoden, utan att jag vill veta, jag höll på att jag vill veta mer om voteringar. Det är ju lite småaktigt när ni har studerat, jag tror att det är 3 576 tryck. Jag vill kanske veta något annat egentligen. Jag kanske är mest intresserad av några av de här omröstningarna. Vi har redan hört voteringen om statsbudgeten hösten 2014. Det vi fick veta där med all önskvärd tydlighet, det är att vi har konstitutionella spelregler som bygger på en väldigt hög grad av informalitet. Vi förväntas inte bete oss i omröstningar som Sverigedemokraterna gjorde. Det finns andra helt centrala beslut som också bygger på informella överenskommelser om att vi inte är överens. Det verkar ju åtminstone periodvis råda helt olika uppfattningar om vad vi röstar om när vi tar ställning till talmannens förslag om statsministerkandidaten. Är det det mest så att säga, matematiskt möjliga regeringsalternativet? Eller är det en regeringsbildare och hens hela program vi röstar om? Att vi behåller den här informella möjligheten att reglera vårt beteende är ju något helt oerhört viktigt. Och det har antagligen tjänat det svenska parlamentet och demokratin väl. Men det är de här sakerna som vi också måste förstå. En annan sak vi kan säga om de här 3 miljoner knapptryckningarna är att det är en väldigt positiv bild av ett strävsamt parlament. Man jobbar på. Men vad vet väljarna om det här? Syns det på Twitter någonsin, de här alla överenskommelserna som görs i den här sakpolitiken som ni tycker att vi ska sätta mer fokus på? Väljarna, hur uppfattar de alla överenskommelser som faktiskt görs? Där har ni också safeat upp ordentligt metodologiskt, men vi faktiskt inte vet vad man röstar om. Det är jättelätt i en barnfamilj att införa vegetarisk dag eftersom man äter pannkaka på torsdagar. Det är lätt att komma överens om vissa saker. När det gäller vallöftena så är det ju helt fascinerande data också. Väldigt intressant och nya data. Och att de svenska regeringspartierna i så oerhört hög grad lyckas infria sina vallöften. Det som oroar mig där är att det verkar finnas ett sånt enormt gap mellan eliterna, och det räknas ni också nu då, så här, statsvetarna å ena sidan, de folkvalda när vi frågar dem, och när vi frågar medborgarna om hur de ser på det här. Det måste ju rimligen innebära det som du tog upp, Elin, att de har en helt annan definition. Kanske inte på, ja, antingen på vad ett vallöfte är eller på vad ett infriat vallöfte är, än vad forskarna... Båda två är det, ja. Det där tycker jag är oerhört intressant. Och är det inte precis det som är den stora utmaningen för den svenska demokratin och politikerna? Något kommunikationsglapp som finns mellan de valda och vi som väljer dem. Så där är det väl helt enkelt något så fundamentalt som ett slags medborgarperspektiv som vi måste fundera mer på. Spelar det någon roll att man infriar vallöften i parti och minut? Spelar det någon roll att man kommer överens i riksdagen om väljarna inte vet om det eller inte bryr sig? Jag ska bara säga någonting väldigt kort om slutsatser och förslag också. Det mest skarpa förslaget här i den här linjen, ge riksdagen makten åter, det är att vi ska öka andelen offentliga utredningar som är parlamentariskt tillsatta. Om man var så här raljant lagd, då skulle man kunna skämta om det och säga att jag säger det oss någonting om tillståndet i demokratin. Men jag gillar ju det här förslaget. Jag tycker att det har väldigt många poänger. Att man markerar väldigt tydligt att när vi skapar policy så är det faktiskt politiker vi behöver. Det är en markering också mot ett slags växande teknokrati som jag tror kan vara nyttig på många sätt. Ett annat förslag
eller en annan idé naturligtvis, att det finns en central process. Om vi inte ska ge oss på de konstitutionella spelreglerna i direkt bemärkelse, så ska vi titta på nästa nivå. Där är budgetprocessen naturligtvis helt central. Här blir det väldigt intressant att fortsätta en diskussion om det. Partierna har ju försökt det senaste decenniet i olika utredningar, och man försöker på något sätt reda ut vad ska egentligen det här beslutet handla om och så. Men rent realistiskt så kan man ju tänka sig liksom, hur de pratar om det här på budgetavdelningen till lunchen idag. Alltså vad menar de? Vad menar? Alltså, det är nog realist, men i förslaget är kanske inte helt... Det kanske inte är så realistiskt helt enkelt, för det finns många andra hänsyn också. Det finns en hel värld där utanför när man kan ha synpunkter på sådana sorters reformer. Jag tror att en tillbakagång till någonting som skulle vara liknande det som var före 1997, det är antagligen ganska orealistiskt. En helt central insikt här är att vi har ett system som medger väldigt mycket improvisation och flexibilitet. Men det gör ju också att vi till syvende och sist hamnar på aktörerna som befolkar det här systemet naturligtvis. Jag läser den här rapporten som en väldigt tydlig signal till de politiska partierna. Att man måste på något sätt ta ansvar för de institutioner vi har. Det borde rimligtvis finnas en gräns för hur konfrontativa partierna kan vara också i valrörelser, men kring frågor som rör de här jättestora viktiga besluten, de dramatiska beslutstillfällena som syns så tydligt för medborgare med god hjälp av massmedia naturligtvis, som ofta skildrar de här konfrontativa relationerna. I alla sociala sammanhang spelar vi upprepade spel, och det är så vi lär oss att lita på varandra. Det är först då vi också kan förstå det här med att okej, jag är inte i regering idag, men jag kan mycket väl vara det imorgon, så jag bör intressera mig för båda rollerna här. Det kräver en långsiktighet i tänkandet som kräver att man sköter sitt umgänge väl. Så jag tror ju att vi också behöver ställa den här frågan om partierna som ställdes. Var det du som ställde den alldeles nyss? Har vi partier som klarar av och antar den här utmaningen eller inte? Ja, det var tio. Ja. Det var det. Tack. Ja, det var tack det. Så mycket. Tack. Och jag vänder mig direkt till er. Om ni har en fråga till Helena så får ni räcka upp handen. Kanske något tillägg till det som hon har kommit med. Varsågod. Ett ögonblick, jag får mikrofonen där. Jag heter Lennart Nordfors och kommer från Gullers grupp, men jag har också en bakgrund i både statsvetenskap, riksdag och regering, även om det var länge sedan. Jag delar så att det Helena antyder, att minoritetsregerna kanske inte är så starka som de ser ut i data. Och jag undrar om det liksom delar den känslan lite grann och funderar så här. Bör man inte just i det här sammanhanget koppla på ett så att säga icke-beslutsperspektiv, alltså ett agendasättande perspektiv? Det vill säga att regeringar, särskilt minoritetsregeringar i givna parlamentariska situationer, anticiperar riksdagen och avstår från att lägga fram propositioner och förslag. Man skulle kunna kolla beläggningen i lagrådet vid olika slags regeringar till exempel. Anekdotiskt har jag hört att beläggningen i lagrådet var avsevärt lägre under Reinfeldt 2 och idag jämfört med när vi hade Reinfeldt 1 som var majoritetsregering till exempel. Men det är bara anekdotiskt. Så bör man inte lägga till det perspektivet också? Flera som nickar här i publiken. Vad säger du, Helena? Ja, men just agendasätt, det är ju... måste man göra delvis andra studier. Det ska demokratirådet problematisera ju det här. Det finns en intressant genomgång av det också. Att det är ju inte så att frekvensen av förslag, alltså antalet förslag har ju inte gått ner. Och så. Och det finns säkert fler sätt man kan studera frågan på. Men sen är ju också EU är ju en väldigt viktig faktor här. Därför att det finns ju väldigt många beslut som är viktiga för medborgarna som inte längre fattas alls av varken svenska regeringar eller svenska parlament. Sen är det väldigt svårt att ha som pedagogiskt budskap eller för en makthavare att säga att jag är inte längre så mäktig naturligtvis. Så det som också den politiska kommunikationen är ju lite knepig på det sättet.
väldigt mycket av det som regeringar gör ju alla regeringar exakt likadant också. Det finns massor med sorters beslut där det inte är liksom någon tvekan om vad man ska göra. Så att, men det var ungefär min poäng, fast du lite mer snitsig hur du formulerar. Lite mer snitsig. En fråga till hinner vi med här, om ni någon som har en kommentar ytterligare. Annars kan jag höra med dig, Helena. Du talar om det här med att det krävs ju en långsiktighet helt enkelt hos politikerna för att kunna se att jag idag så är jag opposition, men imorgon kan jag helt enkelt sitta i regeringspartiet. Vad tror du, om du svarar på den frågan, är partierna skickade så att säga att genomföra de förändringar som krävs så att säga för att komma framåt? Jag kan inte svara på den frågan, jag vet ingenting om svenska partier. Så jag avstår. Om man vänder på frågan då, nu när vi snart får politikerna på scenen, vad är du mest nyfiken på deras synpunkter i det här fallet? Ja, det kanske blir lite tekniskt att säga, men jag är ju jätteintresserad av om man överhuvudtaget diskuterar hur man den kommande valrörelsen till exempel ur ett sånt här perspektiv. Hur konfrontativ kan man vara om vilka frågor? Sen är det här med budgetprocessen naturligtvis en jätteintressant fråga och en som antagligen får större betydelse för demokratins fortlevnad än hur ni beter er under nästa år inför valet. Så att det är väl de två sakerna jag är lite intresserad av. Det tar vi med oss. Stort tack, Helena Buckelberg. Tack så mycket. Så, dags på scenen här. Välkommen Marta Obminska, riksdagsledamot och ledamot i KU som alltså har ersatt Andreas Norlén som fick lämna återbud av privata skäl. Och Berit Högman, vicegruppledare för Socialdemokraternas riksdagsgrupp och arbetande ersättare KU. Ja. Dessutom Johannes Lindvall, välkommen upp på scenen igen. Varsågod. Och vi är generösa med applåder här, det blir så trevligt. Om vi börjar med dig då, Marta och Berit. Om ni skulle få kommentera den här rapporten som står i fokus idag. Håller ni med om den verklighetsbeskrivning som målas upp av det politiska arbetet? Vill Marta börja? Jag kan börja. Jag fick ju den igår. Jag har faktiskt försökt läsa den. Ja, i mångt och mycket. Det som gläder mig är ju att den är hyfsat positiv. Och det är alltid nyttigt att få betrakta sitt arbete som förtroendevalt utifrån. Sen ska det bli väldigt intressant att komma in på de här konkreta förslagen. Och det förstår jag att vi ska ta lite senare. Men i många stycken så ja. Sen är det vissa parametrar som jag kanske inte skulle lägga lika mycket vikt vid. Vilka då? Till exempel voteringsresultat och lite annat som jag inte tror spelar lika stor roll. Men i grunden är det en jätteintressant och bra rapport. Mm. Berit, du har ju lång politisk erfarenhet, suttit i riksdagen sedan 2002 och har ju rimligtvis då också koll på det historiska perspektivet här. Vad tycker du om den rapport som just har sett? Jo, men jag tycker att rapporten fångar bra och beskriver, även om jag delar Martas, att det där att mäta voteringen på det sättet säger väldigt lite om innehållet i konflikterna eller vad vi förmår att uträtta. Jag har haft längre tid än Marta att läsa och min svårighet har ju varit att hålla mig inom stenhusets väggar. Därför att jag är så övertygad om att omvärlden påverkar så otroligt mycket vårt agerande. Mm, vi ska få komma tillbaka till det. Mm. När det gäller då de här förslagen, vi kan ju gå in på dem direkt. Vad säger ni? Marta, vad säger du om det? Att det huvudsakliga helt enkelt, om man sammanfattar de här tre förslagen, är att rubba maktbalansen, förskjuta makten från regeringen till riksdag i någon mån. Vad säger du om det? Är det rimligt? Jag köper inte de här tre förslagen rakt av, så jag skulle nästan behöva borra ner mig lite i vart av dem. När det gäller de här parlamentariskt sammansatta utredningarna så tror jag att det finns en poäng i det hela. Det jag däremot tror, jag vill skicka med från oss som jobbar med det här dagligdags inifrån, är att det också spelar roll hur pass stor vikt man fäster vid de här parlamentariska utredningarna. Vi har sett att även när det finns politiker i olika grupper så är det inte ens helt säkert att regeringen tar till sig ut av synpunkterna, utan det blir att det kommer en utredning som egentligen inte spelar så stor roll vad politiker tyckte om. Men i grunden är det ju bra. Sen finns det ju tre olika former av utredningar. Dels experter och dels referensgrupp. Jag själv suttit i en och det funkade väldigt bra. För att man lyssnade, för att man ville lyssna. Så sen finns det de här riktiga parlamentariska. Och
Det är som sagt inte säkert att man lyssnar i den utsträckningen, även om det ser bra ut utåt. Sen när det gäller den här andra punkten rörande EU-frågorna i budgeten, nu har jag ju även haft Mikael Sandström som chef, så att när det gäller själva budgeten, det är intressant det som sägs om att riksdagen skulle kunna öka makten. Samtidigt så vidhåller man att det inte är aktuellt med författningsändringar och så vidare. Jag tycker ändå att man ska vara försiktig, och vi är ju för en sammanhållande och strikt budgetprocess. Däremot när det gäller EU-frågorna, och jag har inte suttit i riksdagen lika länge som Berit, men jag har suttit i EU-nämnden och varit EU-handläggare, så tycker jag att det är rätt och riktigt att man hämtar mandat i EU-nämnden och återkommer för mandat och så vidare, vilket visar på riksdagens makt. När det gäller det tredje, det här med regeringskansliets tjänstemän, så jag förstår att det har skett en ökning i antalet tjänstemän. Jag ser inte det som ett jättestort problem. När det gäller de politiska staberna så har vi med KU haft förmånen att vara både i Frankrike och USA. Varenda statsråd i Sverige har färre politiska tjänstemän än en vanlig ledamot i parlament ute i världen. Men det som vi tycker är rätt och riktigt och som vi även har med i vår budget är att stärka utredningsmöjligheten i riksdagen. Vi har till exempel nu lägger vi fram 5 miljoner extra till RUT, riksdagens utredningstjänst. Så det är några kommentarer kring förslagen. Mm. Berit? Ja, jag skulle vilja säga att alla regeringar tjänar på en stark, påläst och aktiv riksdag. Mm. Inte minst ur ett demokratiskt perspektiv. Men jag vill också påstå att parlamentet och riksdagen idag har en påverkansmöjlighet som kanske inte syns utåt. Den här regeringen har gjort 17 blocköverskridande överenskommelser. Det är inga andra än riksdagsledamöter och parlamentariker som har jobbat fram de överenskommelserna. Att voteringsmönstren ser ut som de gör hänger också ihop med det. Skulle vi sabba en sammanhållen budgetprocess, då skulle det bli fullständig kaos. Både för väljarna att begripa vad det är som händer i de här stenhusen. Och det andra är att få ihop det. Alltså jag vet att budgeten innehåller resultat av många av dessa blocköverskridande överenskommelser. Det är klart att det syns på fler ställen än i försvarsbudgeten. Och på så sätt så finns det en sammanhållning. Alltså det är otroligt viktigt i ett demokratiskt perspektiv att en regering har styrfart. Inte att det är liksom tomgång och ingen vet om det bakåt eller framåt. Sen kommer det ändå hända. Och det, i mitt perspektiv så händer det med lite hastighet. Jag brukar säga att jag tar en dag i taget. Det känns som tryggast så, för att man vet ändå inte vad som händer nästa vecka. Men det är klart att det är inget bra för en långsiktig sätt att se på hur bygger vi ett samhälle. Och det, då förstår jag också att tillitsbristen finns hos väljarna. Det blir lite svårbegripligt. Och särskilt om vi ska beskriva det på 140 tecken. Twitter. Så om jag får sammanfatta, uppfattar jag er rätt då att ni egentligen inte tycker det finns ett problem med den maktbalans som vi har idag? Ja, men det är klart att det finns problem, kanske särskilt med de nya företeelserna som förutom misstroendeförklaring också är negativa tillkännagivande. Mm. Tillkännagivande har historiskt varit riksdagen vill att regeringen gör det här. Mm. Och nu finns det lite för många av regeringen får inte göra det här. Mm. Och om en regering artikulerar det här vill vi förändra för landet och riksdagen blockerar det genom en negativ tillkännagivande, då blir det också en sån här demokratisk kullerbytta som är svår för väljare att förstå. Mm. Jag ska strax få kommentera, men Marta, vad säger du? Jag tänker att Berit och jag är oftast överens, för att i KU försöker vi överens om formalian och sådär. Och negativa tillkännagivanden är vi ju kritiska till båda två. Men det är klart att det kanske är så att man ska väga upp riksdagens makt något. Men jag är väldigt fundersam över hur detta ska ske när det gäller budgetprocessen, eftersom vi är så måna om den här sammanhållna. Och jag, när jag läste igenom det kunde inte riktigt se vad de konkreta förslagen skulle vara. Så att jag... Så. Mm. Johannes? Vad är din kommentar? Alltså när det gäller det här med budgetprocessen som också Helena var inne på, så har vi ju inte skrivit att man borde gå tillbaka till den ordning som var före 1997. Det har ju pågått en diskussion om hur man ska så att säga, anpassa och fortsatt reformera det finanspolitiska ramverket. Det fanns en överenskommelse om det i decemberöverenskommelsen, om jag minns rätt. Så det här är ju en levande diskussion. Vi vill bara ha in att vi tror att det finns en risk att regeringen så att säga, blir för stark institutionellt när den är så svag som den är parlamentariskt. Mm. Och det är en motsättning. Så det är inte så att vi
vill tillbaka till ordningen före 97. Vi tycker bara det här är en faktor som man bör ha med när man gör de reformerna. Och jag skulle vilja ställa som motfråga. Det är ju så att 2013 så gick ditt parti tillsammans med flera andra partier emot regeringen när det gäller budgeten, vilket föranledde en ganska skarp konflikt om huruvida det finanspolitiska ramverket så att säga tillät det agerandet. Och nu har ditt parti tillsammans med andra partier använt den okonventionella metoden att hota med misstroendeförklaringar för att se till att regeringen inte lägger fram ens ett förslag om skattehöjningar som ni var emot. Är inte det här tecken på att den ordning vi har nu, okej att vi inte är superkonkreta med vad man borde göra, men jag kan inte riktigt se att vi har en 100% fungerande ordning idag. Så skulle jag vilja ställa en annan fråga till er, och det är så här. Spelar det någon roll för er syn på den här frågan om riksdagens ställning gentemot regeringen att ni två kommer från de två partier som troligen kommer att utse statsministern efter nästa val? Mm. Om vi börjar med den sista frågan. Om det spelar roll varifrån vi kommer? Jo, men det gör det nog säkert, tror jag. Alltså, någonstans är det så att vi ändå företräder de två större partierna i respektive ursprungliga block. Så tror jag att det kan vara faktiskt, ja. Och den första frågan, läget, det har ju varit väldigt konfliktorienterat och man använder okonventionella metoder. Är det som det ska vara? Är det bra det? Alltså i de här fallerna, då hittar vi ju tillbaka till höger-vänster-skalan i politiken. Sprängstoff alltså i den dimensionen. Och vi använde det då, vi kanske ångrar oss nu. Delar av alliansen använder den nu. Och då är det den typen av frågor som är ohyggligt svår att kompromissa om, nämligen skatter kontra välfärd. Mm. Det är den mest kända dimensionen på höger och vänster. Och sen finns de här andra. Och där skulle jag vilja säga att flera av de små partierna kan med stor framgång använda sig av den andra skalan. Därför att där kommer identitetsfrågorna eller kulturfrågor, om vi säger så, på ett sätt som kan sätta stress på betongklossarna. Marta, vad säger du om det läget som är och om man inte ska förändra så mycket? Har vi ett läge som vi ska ha? Ja, alltså jag tänkte först det här 2013 versus vad som hände nu. Det är inte exakt identiskt, men visst finns det en vilja från oppositionen att visa att man borde ha lite mer makt. Det stämmer. Mm. Och jag kan själv ibland fundera över det här att vi har en minoritetsregering med liksom ett inte alltid bara budgetstöd från Vänsterpartiet. Så det är så. Men om det som det vi borde ha det. Ja, alltså, ja. Nej, jag väntar. Mm. Du väntar, Johannes. Nej, men jag tycker bara man måste komma ihåg att hur budgetarbetet läggs upp handlar inte bara om vilka effekter det får på budgetunderskottet eller sådär, utan man måste se på hur de här reglerna passar in i så som vårt parlamentariska system fungerar. Och då finns det ett grundläggande problem i ett land med många minoritetsregeringar, och det är att i någon mening är det paradoxalt att en majoritet låter en minoritet styra. Och om man då får känslan av att den som får makten sen har möjlighet att få in en massa saker i budgeten som riksdagen kanske inte vill ha. Jag tror inte att det är långsiktigt hållbart, och det kommer hela tiden att utmanas. Mm. Och då behöver man hitta kanske en lite annorlunda modell. Berit. Men det är ju därför det är så himla bra att vi har allmänna val. För det finns naturligtvis, måste finnas en tanke hos makten. Vad använder jag makten till? Och jag tror också att man kan skaffa sig makt på olika sätt. Makt kan man skaffa sig genom att vara en duktig hantverkare och visa på resultatet. Och det andra är att jag ska ha min vilja igenom till vilket pris som helst. Och det kan ju hänga på allt ifrån personlighet till kulturer. Men makten är ju som väl är inte vunnen en gång för alla. Så jag är tveksam till att det finns någon regering som av rent tekniska skäl skulle driva igenom väldigt mycket som man känner att 2/3 av landets röstande, får vi säga, är emot. Men jag vill komma tillbaka till det. Om vi inte har ett politiskt system som gör det begripligt för folk, vad är det vi håller på med? Då tror jag att vi kan tappa i röstantal, i tillit, i engagemang. Och lägg där till mediebilden. Nästan ingen ung människa under 35 år har en dagstidning. Igår fick vi exemplet på det här med ordförståelse och att man byggde det på att unga människor inte läser dagstidningen längre.
Och sådana saker, alltså vi måste som förtroendevalda ta dessa frågor på allvar. För de är stort, alltså de är mycket allvarligare och större än hur vi ändrar en liten regel i riksdagsordningen. Eller regeringsformen, en grundlag, så är det lite svårt att ändra. Men alltså... Men innan jag släpper in publiken så vill jag bara höra som en följdfråga på det just, och som också anknyter till det som du pratade om, Helena. Alltså väljarna, hur man uppfattar det som sker i riksdag och regering. Hur tror du att väljarna uppfattar exempelvis den här sommaren och hösten? Problemet. Ja, exempelvis. Alltså, vilket förtroende har vi väljarna, tror du? Ja, jag tror att man har svårt att förstå. Att man tycker att det är rörigt. Jag vet inte om jag rör mig. Jag tycker att vi belönas oavsett parti om vi söker överenskommelser, om vi söker att bli överens. Därför att det finns så himla mycket att vara orolig för. Världsläget och bostadskrisen och våldet och vad som helst. Så herregud, gör något. Alltså finns en sån längtan efter någon slags trygga hörnet som vi aldrig kommer att få. Men vår uppgift måste ju vara att trygga människor i så stor utsträckning som möjligt så att man vågar framåt. Och då vill folk att vi ska nå överenskommelser. Så jag delar Stefan Löfvens uppfattning. Det är viktigt att vi når överenskommelser på för människor väldigt centrala frågor. Marta. Samtidigt har vi i oppositionen en roll att granska. Och jag tycker att det, även i ett lite mer stökigt parlamentariskt läge och medialt och så vidare, så har vi en plikt att ändå hålla koll på viktigare frågor. I vårt perspektiv sett så handlar det här om misskötsel av både information och rikets säkerhet. Och jag anser att vi dels har försökt kommunicera ut det, vad det egentligen handlar om. Och dels att det är vår plikt att inte släppa det. Utmärkt. Okej, frågor. Då ska vi se. Jag kan släppa in någon ytterligare som inte har fått komma in tidigare. Varsågod, du kan presentera dig. Tack. Jag heter Ola Melin, kommer från Helsingfors, tankesmedjan Magma. Jag undrar om inte röstspärren har en positiv inverkan på en fungerande parlamentarism och det faktum att Sverige har haft så många fungerande minoritetsregering. Jag jämför det här med mitt eget land där vi inte har någon röstspärr. Utan riksdagen ser ibland ut som en hönsgård. Och regeringen blir väldigt många gånger oförmögen att fatta beslut. Så har det varit just nu. Det här kommer fram i, jag gör också som Olle Westberg, reklam för en bok. Här säger en man som kanske inte är så populär i dessa dagar i detta land, Björn Wahlroos, att Sveriges röstspärr vore ett bra exempel för Finland. Tack. Vill du kommentera kanske, Johannes? Ja, men röstspärren är vi väl väldigt överens om. Ja. Och sen kan man diskutera vart den ska gå då. Men ja. Just nu går den där den går, och det är vi överens om. Inga oklarheter just nu. Ja, Göran von Sydow från SIAP sitter lite längre fram. Hej, jag har några små frågor och funderingar. En del av det ni säger i den övergripande handlar om detta med minoritetsparlamentarismen och att den har varit tjänlig. Men samtidigt så återkommer Johannes hela tiden den här paradoxen. Och egentligen i det finns det inte ganska goda skäl att det ligger ett argument för att just förändra åtminstone praxis till att man har mer av då positiv parlamentarism. Inte minst i ljuset av det som också framkommer här i svårigheten att förklara och motivera varför landet styrs som det görs just nu. I den meningen så kan ju ansvarsutkrävandet möjligtvis bli något lättare för väljarna om man förstår att det sitter en majoritet som har styrt ett antal år och sen utkrävs det ansvar. Det kräver ju naturligtvis viss improvisationsförmåga hos de politiska partierna. Någon sa ju känt att Tyskland är som ett Sverige för vuxna, och det tyska parlamentariska systemet ser ut som så att man gör då andra atypiska koalitioner trots att man har ideologiska konflikter som är ganska betydande, så kan man sedan samarbeta. Så egentligen finns det inte ett argument här under för att man borde just åtminstone ändra praxis? Det var det ena. Den andra saken... Om vi börjar med den bara, så ska du återkomma. Vad tänker ni om det? Ja, kanske Hanna vill komma in Hanna på den frågan. Kanske. Du ska få mikrofoner, Hanna. Hanna Bäck. Tack. Ja, vi vet ju att det är mer sannolikt att vi kommer se en majoritetsregering när man har positiv parlamentarism. Det kan då komma med andra problem också som vi diskuterar i rapporten. Att till exempel när vi har en sån här situation som vi har idag där det är svårt att hitta en majoritet, så kan det ta väldigt lång tid att bilda regeringar. Så det är något som man har sett i vissa länder. Så det finns ju andra effekter av det också som man måste fundera över. Men vi ställer oss inte helt emot det förslaget heller, men vi har inte gett det som förslag.
Om jag får fortsätta egentligen i samma spår då. Ett annat förslag ni har är att man ska aktas för att stärka regeringskansliet för mycket. Är det inte egentligen baksidan av det att man borde stärka eller åtminstone tänka på hur mår de politiska partierna? Och alldeles särskilt i opposition. Vad är den politikutveckling som sker? Hur genomarbetar? Vilka resurser har man för att faktiskt lägga fram konkreta och bra genomarbetade idéer som man sen kan eventuellt då omvandla väl i regeringsställning? Det i sin tur skulle ju kunna leda till ett ökat självförtroende att faktiskt kunna också ingå kompromisser, föreställer jag mig. Man vet vad man verkligen tycker och har genomarbetade idéer om detta. Ja, då kan man kanske lättare kompromissa om dessa saker också. Mm. Kommentar, Marta kanske? Ja, jag tänkte på det här med positiv parlamentarism. Spontant så började jag tänka på att det kanske just precis som Hanna sa, att det kanske blir trögare. När det gäller de politiska partierna, det är väl egentligen en fråga som även finns lite utanför, men i teorin har vi ju en politisk sekreterare per ledamot. Sen är det inte så det fungerar i praktiken. Och det är klart att vi blir mycket svagare i opposition än vad vi skulle kunna behöva vara. Så att det finns en poäng i det. Mm. Jo, men så kan det ju vara. Och det är ju liksom, det är ju inte svårt egentligen att ändra på om viljan finns. För det kräver inga grundlagsändringar eller något. Det krävs bara ändringar i partistödet och in i riksdagens arbete. Man kan väl säga, jag hör två saker här i diskussionen som vi inte har skrivit om i den här rapporten. Vi vill ju ta ett brett grepp, men vi ville samtidigt kunna förklara vad vi gjorde. Det ena är det här med partierna som varit uppe flera gånger. Det kanske kan vara en passning till SNS för framtida forskningsprojekt. Det andra är det här med liksom, politikens innehåll. Jag håller inte, alltså, det är klart att den här metoden att studera voteringar i riksdagen har sina begränsningar. Men samtidigt tycker jag att det är intressanta med det som framkommer där är ju att vi får en bild av just hantverket i riksdagen som vi inte läser om i tidningarna. Så även om det finns begränsningar med metoden så är det ett perspektiv på hur politik faktiskt blir till som man kanske inte får från något annat håll. Men det är klart att en analys där man mer i detalj studerade innehållet i politiska beslut, det skulle ju vara ett sätt att liksom gå vidare från de analyserna vi har gjort. För att vi har ju bara sett till så att säga, formerna och de kvantitativa mönstren. Men jag tror Janne vill komma in där. Yes, och bara kort tillägg. Det var bara intressant att höra era reflektioner. Ni var skeptiska till metoden, men ifrågasätter ni slutsatsen? Är det svårt att få igenom regeringens politik i riksdagen? Finns det mer blocköverskridande samarbete idag? Jag noterade att du slog det för bröstet för de här 15 blocköverskridande överenskommelserna. Det är precis i linje med vad våra mätningar visar. Det jag tänkte på som kanske inte framgår så tydligt är väl att om vi ska helt ärliga så är det så att det stoppas en hel del förslag innan de överhuvudtaget kommer till utskott eller till voteringar. Vilket gör att det är ofta så att man sonderar terrängen, säkert också från vår sida tidigare, men att man sonderar terrängen huruvida man kommer få igenom förslag. Och det ser man ju också i er rapport att det är väl 1% utav allting som går via utskotten som stoppas sen vid votering. Så att det blir ju, om man inte har hela kedjan, jag förstår att det är väldigt svårt och vi är inte så duktiga på att öppna data tidigare, men det är svårt att följa hela processen, men den börjar ändå tidigare, även informellt. Ja, det här är ju någonting vi har grunnat mycket på då när vi har skrivit rapporten. Vi fick ett intressant förslag från Lennart Nordfors här om en indikator vi inte har tittat på, utan vi har tittat på helt enkelt hur många propositioner läggs. Ja. Och det har vi märkt när vi pratat här. Det finns en föreställning om att det läggs väldigt få propositioner. Mm. Men så är det inte. Nej. Det lades mer propositioner under majoritetsalliansen, alltså Reinfeldt 1, än vad det gör idag. Men det läggs ungefär lika många idag som det lades under Göran Perssons sista regeringsår till exempel. Och då fanns inte Sverigedemokraterna i riksdagen. Så hela den diskussionen om att regeringen på något sätt lurpassar på Sverigedemokraterna, det stämmer inte om man just tittar på det måttet. Men det är inte det enda måttet. Men det är även en sak där, det är inte bara numerären eller propositionen, det är även innehållet. Hur det anpassas efter vad man tror kommer gå igenom i riksdagen. Mm. Så det finns ytterligare en parameter. Mm. Och där tror jag att där kommer man inte hela vägen. Nej, med den här typen av data. Och då skulle man behöva göra en rapport där man kanske följde utvecklingen på några viktiga policyområden över tid och funderar på, finns det låsningar här och är de specifika för vår period nu eller har de alltid funnits? Men det har vi inte kunnat göra något sånt. Mm. Jag vill bara säga, det här propositioner som faller, jag tänkte på vad är skälen till det och drar mig till minnes bara så här i praxis. En var en jättevotering lapsus en gång. En kan vara när ett parti ändrar sig efter vägen, alltså regeringen tror det här är en proposition som vi bedömer går igenom och så ändrar sig ett parti under vägen och så faller propositionen. Och så var det naturligtvis budgetpropositionen som föll, och då kanske man får ihop de där procenten. Ja, vi har ytterligare frågor. Du kan, okej, återkom. Varsågod. Jo,
om man nu tittar på alla de här minoritets... Jag drabbades precis av en insikt, tror jag. Delge oss gärna. Om man nu tittar på alla historiska minoritetsregeringar vi har haft i Sverige, så har ju de alltid varit nästan vågmästarregering. Socialdemokraterna har balanserat mellan Vänsterpartiet å ena sidan och de borgerliga partierna och träffat överenskommelser åt båda hållen. Alliansregeringen 2010-2014 balanserade mellan Sverigedemokraterna å ena sidan och de rödgröna partierna å andra sidan. Det finns två undantag. Och det är Göran Perssons regeringar som byggde på det han själv kallade för en kvasikoalition. Det var ju på sätt och vis en majoritetsregering, även om det var två partier då. Och från början Centerpartiet som inte satt med i regeringen. Och det är den regering som vi har nu. Som ju försöker vara vågmästarregering men balanserar längst ut på ena sidan av gungbrädet. Vilket ju i sin tur beror på alliansens egendomliga beteende 2014 som jag själv är delansvarig för. Är det inte det egentligen som är huvudproblemet? Ska man ha minoritetsregeringar som är vågmästarregeringar, så måste de befinna sig någonstans annorlunda på skalan. I nuläget skulle det kunna vara både Moderaterna faktiskt och Socialdemokraterna skulle som enpartiregeringar egentligen ha lättare att hantera parlamentet än vad den nuvarande regeringen har. Johannes? Jag tror att det finns fler historiska exempel. Om du går tillbaka till perioden före andra världskriget, så hade vi ju Arvid Lindman bildade en regering på 20-talet. Och vi hade flera socialdemokratiska minoritetsregeringar på 20-talet, trots att vi hade en borgerlig majoritet i riksdagen. Så 20-talet är egentligen mycket mer likt den perioden vi har nu. Det är liksom samma sak nu. Vi har fått en socialdemokratisk regering, trots att det finns en majoritet till höger om Socialdemokraterna. Och en anledning till det där tror jag är att det går inte riktigt att tänka i termer av vågmästare om de politiska konflikterna får fler dimensioner. Därför att på 20-talet hade man haft den här stora konflikten i demokratifrågan som splittrade de borgerliga partierna och gjorde det omöjligt att bilda en borgerlig koalitionsregering. Och på samma sätt har vi nu stora oenigheter på högersidan, till exempel i synen på Sverigedemokraterna. Så att jag tror att det finns många fler historiska paralleller om vi vågar gå längre tillbaka i tiden. Men jag tror dimensionaliteten i de politiska konflikterna är en avgörande faktor där. Berit? Och det behövs ju absolut inga regeländringar någonstans för det. Det är bara för partiledare och visa talmannen ett intresse när han gör sonderingen inför regeringsbildningen. Mm. Men är det önskvärt? Frågar du mig så klart att det är det. Mm. Därför att jag tror att det blir bättre styrfart, det blir bättre representativitet. Alla bekymmer försvinner inte på långa vägar, men också för det viktigaste för mig, det är att Sverigedemokraterna inte ger sitt inflytande. Mm. Innan vi släpper in Olle Westberg så vill jag bara, när vi ändå hakar på med Sverigedemokraterna, har vi faktiskt inte pratat mycket om alls här idag. Om vi tänker oss en framtid här där det partiet blir större och det fortsätter då som ni skriver i rapporten, så är det ju ett parti som ingen vill liera sig med idag. Vad ser ni framför er och liksom hur ska man så att säga, kommer ni behöva agera annorlunda politiskt? Ja. Jag har också analyserat att det finns en ganska stor sannolikhet att Sverigedemokraterna både finns kvar och blir ganska stora. Och jag tror att vi kommer kanske se mer, ni frågade också om den här utvecklingen kring de olika verktygen, om vi kommer behöva använda dem. Det kommer vi sannolikt behöva. Jag tycker det är för tidigt, men vi har ju varit väldigt tydliga, och nu blir det lite politiskt, vi har blivit väldigt tydliga och förtydligare ytterligare att vi inte är så sugna på varken samarbete med SD när det gäller budget eller regering. Så det är klart att man måste tänka lite utanför boxen framöver, så är det absolut. Men, på vilket sätt då? Ja, det är väl i princip det här med överenskommelser, och kanske också det här vi var inne på som var mer regeringsfråga. Men man kan ju tycka att kanske en sån här regering som egentligen inte har jättestarkt stöd skulle kunna dras lite mer åt mitten och längre från vinster i välfärden och liknande, utan komma lite närmare oss så att vi har lite mer samsyn kring större frågor. Berit, får kommentera. Alltså, jag tror ju och vill tro att fortfarande finns det en övervägande majoritet som tycker att största parti ska få frågan först att bilda regering.
Och sen så pågår det en dialog om hur den regeringen ska se ut för att få styrfart, för att kunna verkställa och så. Och om man skulle göra detta till en matematisk sak, precis som vi gör i riksdagen, man tar poster i utskott eller sådana saker, då är jag inte med längre. Därför att då skulle det ge krafter. Alltså vi måste ju läsa vår historiebok, faktiskt. Olle Westberg har en kommentar. Får en mikrofon här, ett ögonblick ska du. Jag satt ju i riksdagen under finansutskottet under Ullsten-regeringen som regerade med 9% och på en tid då riksdagen kunde besluta om varenda anslagspost i budgeten och ändå fick vi igenom nästan allting. Men sen var jag också medansvarig för den reform som skedde 1997 då vi ju införde att budgeten skulle tas i sin helhet. Och skillnaden var ju att då hade vi haft den allvarliga finanskrisen i början på 90-talet. Och nu har vi ju bra ekonomi igen och då blir det naturligt att tala om att riksdagen skulle kunna fatta beslut i högre grad. Men det beror ju också på att vi inte har det här perspektivet på en svår budgetkris. För det är ju då som man måste ha en sammanhållen budget. Och därför undrar jag om det inte är präglat av tidsandan just det här förslaget att upplösa den enhetliga budgeten. Kommentar? Nu förespråkar vi fortfarande en sammanhållen budget och en alliansbudget, men det är intressant som Olle säger det här med ekonomisk kris. Det är ju bara en tidsfråga innan den kommer, tänker jag säga. Det går väl cykliskt. Så att det är absolut intressant. Men det är, precis som du säger, så är det extra viktigt med den här sammanhållna budgeten och processen. Måste det vara så att en sammanhållen budget är sammanhållen för att regeringen ser till att den är sammanhållen? Det är väl den frågan vi vill att man ska väcka i alla fall. Vi hinner med en fråga till. Ett ögonblick så ska du få en mikrofon. Tack, Daniel Tarsus heter jag. Både panelen och boken talar väldigt mycket om överenskommelser som en form av att fatta beslut. Det är väl mycket som talar för att med de block vi har nu i riksdagen kommer så att säga blocköverskridande pakter att spela en mycket större roll i framtiden. Vi kommer på olika politikområden att ha breda överenskommelser. Och då uppstår genast frågan, hur vårdar man sådana här överenskommelser? Hur ser man till att de blir varaktiga? Det kommer alltid att hända saker och ting. Det kommer alltid finnas folk som bråkar inuti partierna, utanför partierna. Det kommer att finnas behov av att ibland revidera pakterna i något slags samförstånd. Men det är väldigt lätt att pakterna bara trillar ihop på något vis. Vi har några få exempel på pakter som har hållit bra. Pensionsöverenskommelsen är väldigt intressant. Där har man har en system, man har institutionaliserat en modell för hur man ska bearbeta nya problem. Men många andra pakter har ingen som helst underbyggnad. Så att jag skulle vilja ställa frågan, paktvård, är det inte ett bra tema för fortsatt arbete inom den här inom det du beskriver ni ska göra nu? Bra avslutande fråga. Hur ser vi till att det blir en långsiktighet? Jag är inte expert på paktvård, men jag kan ju tänka lite själv. Jag tänker att det är väl i grunden ganska bra om det är så många partier som möjligt som är med. Och sen också att man är överens på riktigt, kan jag tänka mig. Jag har inte varit inne i sådana förhandlingar själv. Men jag kan tänka mig att man ska försöka se vad grunden är när det gäller inställning och värderingar i partierna som är med och inte försöka köra över. Berit? Ja, grunden är ju att vi ser politiken som att det just nu är 8 partier. Inte block. Vi är 8 partier som har fått uppdraget att göra det bästa här. Och för att vårda, oavsett vad vi håller på med, skulle jag vilja säga, så handlar det om respekt, tillit, förtroende och uthållighet. Och det kanske inte är modeord idag, om jag säger så. Då. Men det får plats på 140 tecken. Ja. Ja, Johannes, sista ordet. Nej, men jag tror att det där är en jätteviktig fråga. För att vi vill ju inte ha en situation där partierna är oroliga för att bli svikna nästa år och därför inte ingår i överenskommelser. Men jag tror väl att sådana institutioner som starka utskott är viktiga även där. Därför att om du är rädd för att om den andra sidan bildar regering efter nästa val så kan de riva upp allt ni har kommit överens om därför att regeringen har en väldigt stark ställning. Då skapar det ett commitment problem. Liksom. Så jag tror att, och det har man ju sett även i länder med koalitionsregeringar till exempel,
att starka utskott är viktiga också för att hålla ihop pakter inom regeringar. Därför att partier i regeringar kan också misstro varandra. Så den typen av institutioner tror jag man måste ha med. Väldigt bra ord för övrigt. Jag är övertygad om att det snart kommer komma en bok som heter Paktvård. Paktvård i teori och praktik. Vi väljer SNS. Stort tack alla tre för att ni medverkade och även rapportförfattaren. Nu är Mia Horn av Ransid. Ja, även jag vill tacka er och SNS vill tacka er och som sagt för det enorma arbete som ni har lagt med, men också för den otroligt intressanta diskussion vi fick här idag tack vare våra kommentatorer och publiken och de uppslag på ämnen att ta med oss i vår i våra workshopserier som vi ska ha i våra seminarieserier och kanske i en framtida bok som ska heta Paktvård. Så att ett stort tack Johannes, Karl, Elin, Hanna, Berit, Marta som kom här med snabb fart, Helena och Åsa. Och vi ses här igen. Håll utkik i vårt kalendarium så kommer vi komma tillbaka till viktiga demokratifrågor. Stort tack till er alla.